Då säger vi välkommen till Marianne Särnevi som är vd för Adera Care. Välkommen. Tack så mycket. Och först och främst, kan ni ge oss hisspitchen? Vad gör Adera Care för något? Vi förvärvar bolag som är aktiva inom hjälpmedelssektorn. Och på det viset så bidrar vi till att människor med funktionsvariation får en bättre vardag. Och det är viktigt för det sparar också samhället pengar. Så det är både så att individerna får ett bättre liv och samhället sparar pengar. Och dessutom växer marknaden, inte för att fler föds med funktionsvariation naturligtvis, men för att demografin ändrar sig så vi får fler och fler äldre som behöver kunna klara sig själva. Och ni bedriver er verksamhet genom era dotterbolag. Kan du berätta lite kort om dem? Vi har 5 stycken dotterbolag, 3 svenska, 1 i Norge och 1 i Holland. Och om vi börjar söder så i Holland så gör man cyklar, specialcyklar som man kan cykla 2 på. Eller en om man har 3 hjul att man inte riktigt kan hålla balansen. Och det är ju jättebra för det bidrar till att man kan komma ut. Och de säljer såklart mycket i Holland som är cykelns land. Men de exporterar också mycket inom Europa och också en del i USA. Sen har vi Trident som ligger i Ängelholm i Skåne. De gör ramper, säger att de säljer tillgänglighet. Så ramper, trappor, tröskelhinder, så alltså tar bort trösklarna inomhus och sådär. Och så är de också återförsäljare för Huka cyklar. Och sen har vi ett bolag i Varberg som heter Comicap. Och de säljer kognitiva hjälpmedel som säljs mycket till skolor och till äldreboenden med demensrelaterade sjukdomar. Och det gör att man tittar i skolmiljön så har du de här verktygen så kan du faktiskt få elever som har till exempel en ADHD-diagnos att faktiskt klara av och sitta stilla. Och då kommer inte bara den eleven att koncentrera sig utan även de andra runt omkring kommer att kunna koncentrera sig. Så det är faktiskt riktigt bra. Och det är ingen medicinering involverad i det där. Det är bara liksom saker som man kan aktivera kroppen utan att flyga omkring och skrika. Och sen så har vi ett bolag här i Stockholm med Kungens Kurva. De säljer ortopediska skor, ortoser och proteser och deras kunder är ortopedtekniska verkstäder. De har en viss export av en egen produkt. Och sen har vi ett bolag i Norge som är också det minsta bolaget. De liknar Comicap, säljer också såna här kognitiva hjälpmedel fast på den norska marknaden. Och vilka justeringar har ni gjort inom er verksamhet på grund av corona? Ja, under våren och sommaren så har vi använt korttidspermitteringar egentligen på alla bolagen. För det är klart det blev en väldigt dropp i efterfrågan i våras när det slog till och det märktes över hela linjen. Sen har systemen sett lite olika ut i Sverige, i Norge och i Holland. Men man kan säga att i stort sett så är det och vissa skattelättnader och sådär. Och i Holland har man också haft amorteringsfrihet. Holländska staten sagt behöver inte göra några utbetalningar på lån. Så att det har varit en del sådana här subsidier. Men annars har vi ju försökt arbeta hela tiden med den reducerade arbetsstyrkan så att säga. Mm. Och hur ser det kundkrets ut? Ja, kundkretsen är ju hjälpmedelscentraler, ortopedtekniska centraler, skolor, äldreboenden, offentliga såväl som privata, landsting. Så att det är liksom en rätt så bred flora med kunder som vi har tillgång till. Och det gör också att vi är ganska konjunkturokänsliga. För det är inte så att det är klart att kommunernas och landstingens ekonomi spelar roll. Men det är ändå inte särskilt konjunkturberoende kan man säga jämfört med många andra cykliska industrier. Mm. Och om vi kikar lite på hur marknaden ser ut. Mm. Har ni märkt av några särskilda marknadstrender just nu? Ja, just nu så märker vi faktiskt av att staten har pissat ut pengar till äldreboendena och det märks och då gör man just de här som jag tycker kloka investeringar. Det finns ju säkert det jag inte ser också men man investerar för att skapa en bättre miljö som gör att personalen blir mindre belastad och patienterna som bor på de här boendena faktiskt mår bättre. Och det kommer ju vara jätteviktigt. Vi hörde på nyheterna igår att det saknas, jag kommer inte ihåg om det var 6000 undersköterskor, så det är hiskliga siffror. Och det är klart att allt som görs i miljön för att minska belastningen på personalen kommer ju vara jätteviktigt framöver. Mm. Och vad kommer ni fokusera på mest under 2021? Under 2021 så kommer vi att fortsätta. Vi har olika förbättringsprojekt på alla bolagen och sen så kommer vi såklart att fortsätta vår förvärvsresa som har legat lite i träda ett tag. Så det är väl det som är avsikten för 2021. Mm. Och vad är det som gör enligt dig Adera Care till ett intressant bolag? Det är att vi arbetar på en marknad som inte är konjunkturkänslig och som faktiskt växer naturligt eftersom vi får en åldrande befolkning. Och dessutom just nu så är aktien ganska lågt värderad och det gör den också attraktiv förutom de här marknadsförutsättningarna. Mm. Tackar vi dig Marianne för din tid och lycka till i framtiden. Tack så mycket.